Här är min topp tre ifrån isdansens fridans. På tredje plats, glitter och glamour i de häftigaste dräkterna i hela tävlingen. Isabella Tobias och Ilya Tkachenko representerades Israel. Bländade oss med häftiga dräkter. Ibland är faktiskt more more. På andra plats, ett dance break som symboliserar lite vart jag tycker att isdansen ska ta riktning. Och det är Paul Poirier och Piper Gillis från Kanada som bjöd på det i ett häftigt program. Och på första plats, självklart, det underbara, fenomenala vinnarparet Gabriela Papadakis och Guillaume Cizeron från Frankrike som fick huden att knottra sig, håren att resa sig, ja, allt ni vill. Jag kommer aldrig glömma det här programmet som de presenterade idag. Och det är min topp tre.